Hej, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Den här blir nog... vi får se hur lång den blir. Det är mörkt här just nu på den här lekplatsen. Och det är... Jag har hört berättelse att det är hemsökt här. Ja, jag har hört fotsteg och jag har hört olika väsen här. Så att... ja, jag har hört det är hemsökt här. Ja, på natten. Och det kändes som att det var någon, jag satte mig på den där stocken där. Och då var det någon som rörde mig. Ja, det var en otroligt konstig känsla. Men det var ett spöke här, precis där jag satt. Och det är mörkt här nu och just nu är jag här och då är klockan 10. Men det var ett spöke här. Ja. Usch. Det var läskigt. Och det var en otrolig... Jag fick ont i magen och det var något konstigt. Jag blev så rädd. Om ni ska gå till den här lekplatsen, gå inte hit på natten för då är det hemsökt. Jag lovar. Det är spöken här som är spöke. Ja. Oh, nu måste jag tacka för mig. Och jag ska börja med ett nytt projekt. Att undersöka om spöken finns. Då ska vi göra det här först. Undersöka. Ja. Men det gör vi nog på dagen. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Kommentera så vi ser nästa video. Hej då!